Här kommer Simon Skrabbs hörna, den är betydligt bättre. Söderberg undan och räddar en gång till. Och så är det Dio Williams, bollen på mållinjen. Är den över? Det tycker Gävle-spelarna, men inte domaren Magnus Lindgren. Var bollen från Dio Williams in i mål? Spelet fortsätter. Flera Gävle-spelare signalerade för att det var mål. I det här läget skulle man förstås önska sig en målkamera. Vi har den här kameravinkeln att titta på. Söderberg får inte riktigt undan bollen. Sen är det Dio Williams här.